Hej kompisar! Visste ni att jag inte alltid sett ut så här? Men va? Hur menar du? Innan jag blev en glasburk har jag varit i många olika former. Jag har till exempel varit ett glas, glasögon och en glödlampa strax innan jag blev återvunnen. Oh, vad spännande! Blir det då samma sak för mig också? Självklart! Alla material har sin plats i sorteringen. Wow, coolt! Jag vill också prova! Får jag det? Absolut! Häftigt! Tror ni på sånt trams? Är inte han jättefarlig? Jo, det är jag! Och jag innehåller massa farliga gifter. Och jag kommer aldrig sorteras! Tom. Aldrig! Vi tar med honom och går till återvinningscentralen, tycker jag. Ja, det gör vi! Och här har vi glas. Här är det pappersförpackningar. Och plast. Och nu har vi kommit fram till batterierna. Återvinn honom. Nej, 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 nej! Goodbye.